Jag är, som ni ser, i Malmö och håller utkik efter tonfisk. Jag såg en nyhet om att de hade sett massa tonfisk här. Det hade varit kul att se. Men då får man kanske vara ute och segla sen. Den där fiskmåsen till exempel. Då får man säkert se lite mer. Det kanske inte var exakt i Malmö, men någonstans i Öresund var de gillade att vara. Jag fick en väldigt kanske mörk tanke, men som av någon kommentar på min förra video. Jag är inte den första som tänker den här, men om ni har lite för mycket mörker i ert liv så kanske ni inte ska kolla, och har ni för mycket ljus i ert liv så kanske ni ska kolla. Jag tänkte på det typ att om allt ljus här i världen som vi ser kommer ursprungligen från Big Bang, som var någon form av, om Big Bang är sant, vad nu Big Bang var för någonting och vad orsakade Big Bang. Hur som helst, allt ljus som finns här i världen kommer ursprungligen från Big Bang. Alla stjärnor, alla brinnande himlakroppar, alla kärnkraft, all energi som finns på dessa stjärnor som sprids ut, alla stjärnors ljus i hela universum. Allt vi och alla varelser någonsin har sett kommer från den explosionen. Och alla stjärnor är sakta slocknande. Bränslet från gnistan Big Bang. Bränslet som alla stjärnor har kommer en dag ta slut. En dag, jorden kommer inte finnas mer då. Men den den natten kommer sen vara en oändlig natt. Sen kommer alltså den sista stjärnan i den sista galaxen har slocknat, så kommer allt vara mörker i evighet. Och då kommer hela universums ljusa tillstånd bara se ut som en kort liten blipp i historien. Så vi får vara glada om något att vi är födda i ljusets tid innan den sista stjärnan slocknar. Innan den sista energin tar slut. Eller energi tar inte slut, men omvandlas till andra former som är mindre brukbart. Sen vacker dag kommer allt vara ett evigt mörker. Inga tonfiskar. Ser ni några tonfiskar? Jag undrar hur många det är på mitt jobb som tar varje tillfälle att åka ner hit. Cykla ner till stranden och ta stopp och spana efter fisk. Jag vet inte hur många kollegor jag har som gör det på sina raster. Ha det bra.
Beatrice. Hej. Oj. Beatrice. Kom då.